I've got a big dream to get to the big time. I'll make a big noise, do wonderful things. I've got a bluebird outside my window. Med Superb Kombi får du mer av allt. Finns även med svensk fyrhjulsdrift. Alla borde köra Skoda. Jag måste kolla en grej här bara. Ingick det lavinsändare den här? Nu ska vi se här. Lavin. Nej, jag får söka själv här. Nu ska vi se. Lavinsändare i Göteborg. I Göteborg har de mycket laviner. Lilla Charmoni skulle man kunna kalla det för. Åh, vilken ljuvlig nirologga.